Ja. Tja, Johan heter jag, mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Om du gillar normalfördelningar som ser ut typ så här, så är det här en video som du kommer gilla också. Det går nämligen att använda miniräknaren för att rita upp såna här normalfördelningar och räkna på hur mycket som ligger mellan olika värden i en sån här funktion. Då ska vi se, jag hoppas att den här miniräknaren håller sig på plats, för att ibland så hänger den sig då. Det var ganska jobbigt att skriva in alla de här sakerna. Men normalfördelning, här är Wikipedias artikel för normalfördelning, kan beskrivas med den här funktionen som är ganska knölig men fullt genomförbar. Här finns standardavvikelsen med och medelvärdet finns med. Den funktionen har jag skrivit in här, där jag använder S för standardavvikelse och M för medelvärde. Sådär. S och M, två variabler jag använder. Och S har jag satt till 1 just nu, så standardavvikelsen är 1. Och m har jag satt till 0, så medelvärdet är 0. Om jag tar och lägger in 1 i medelvärdet, så här, enter, så kommer den här grafen flytta på sig lite grann. Flytta upp grafen, då ligger medelvärdet på 1 här istället för på 0. Säg att du får en uppgift, eller du, av någon anledning vill du veta hur stor av hela fördelningen här ligger mellan, säg, 0,5 och 1,5. Det är inte ett helt antal standardavvikelser, så det här finns inte med i våra tabeller. Men det finns en fiffig funktion på räknaren som kan göra det här. Om vi går second calc, så finns det ett 7an här. Det här är en integral. Det kommer i matte 3 och matte 4 lära sig om sånt här. Men vi kan utnyttja dem ändå. Nu, de har man för att räkna ut area under grafer. Lite förenklat. Om vi väljer den, enter, då frågar den, mellan vilka gränser vill du räkna ut area? Då kan jag antingen flytta här för hand, eller så skriver jag 0,5, trodde jag. Shit, det går inte att göra på den här. Det går nog på din. Typiskt. Okej, men jag kan göra det för hand här då. Du vill hellre skriva in 0,5 så du får det exakt. Okej, så istället kommer jag räkna ut hur stor del av fördelningen som ligger mellan 0,53, enter. Och den övre gränsen 1,48. Jättebra. Enter. Då tar den och räknar ut det här. Och säger att integralen mellan de här värdena, det vill säga grafens area mellan de här värdena, är 0,3678. Så typ 36-37% ligger här emellan. Och det här kan du då göra med vilka värden du vill. Det behöver inte vara hela standardavvikelsen. Och det är trevligt. Om du liksom jag tröttnar på att skriva in den här funktionen för hand i y lika med någonting så här, så kan du göra så här att du går in på programknappen och programmerar in det här. Då kan du gå till new, hitta på ett nytt program och ge det ett namn. Och så kan du skriva in det här. Citat, då hittar du här på plusknappen, alfa och plus, så får du ett citat. Och sen så skriver du hela funktionsuttrycket. Så där, stort. Slutcitat. Allting mellan citattecknen kommer då behandlas, eller kan du använda som en variabel typ. Store, det här är store-knappen där, i y1. Och y1 hittar du som vanligt under vars. Jag har en lite gammal räkning så jag tar second y-vars istället. Y-variabler, funktion. Och så kan vi ta y2 här då, istället om vi vill det. Och när jag kör det här programmet då, program execute, enter, normal, smack. Då trycker den in det här, i det här fallet då, i y2 istället för y1. Och det är det. Det kan vara användbart i sig, men mest är det väl ett exempel på hur man kan utnyttja räknare för ganska komplexa saker som inte är så dumma. Om du vill ha en bonusuppgift så kan du skriva ett program som inte bara mosar in det här i en funktion, utan också frågar efter standardavvikelse, medelvärde och sen vilka två gränser som du vill mäta mellan. Se hur många procent som ligger mellan. Det kan vara en bonusuppgift om du vill det. Så, hoppas du har kul. Vi ses i en annan video. Hej då!